gjorde det avgörande målet. Han finns där nere vid intervjupositionen. Och först och främst, Viktor, grattis till segern. Tack så mycket. Vad känner du efter 2-1 borta mot Elfsborg i Svenska Cupens kvartsfinal? Nej, det känns jävligt skönt, men vi visste innan att vi skulle kunna ha en chans om vi gjorde allt noggrant och det som jag tränat på. Jag tycker ni gjorde en riktigt bra match. Kanske inte första 20-25 minuterna, men efter det så tycker jag att ni tog över undan för undan. Nej, det kändes som Degerfors-matchen. Vi hade lite svårt i början, men sen kom vi in i det allt mer. Det var en situation i den första halvleken när ni fick straffspark och Marcus Gustafsson klev fram vid straffpunkten. Du fick chanserna på returen här. Mm. Ja, den studsade lite högt. Jag kom inte riktigt över bollen, så den gick ju ganska långt över där. Men det är ett läge jag måste sätta egentligen. Men du gav inte upp, va? Du kämpade på och skapade flera lägen sen efter det också. Sen i andra halvlek, du måste berätta om det här drömmålet som du gör. Jag försökte bara vinna bollen där på långbollen och sen var det bara gasa. Det är snyggt. Ja, tack så mycket. Och du var stark. Du är stark i kroppen, håller bort motståndarna på ett väldigt fint sätt. Och vad känner du själv kring ditt spel? Nej, det gick väl lite trögt att börja, men man kom in i det allt mer. Speciellt sen i slutet när det kom lite mer ytor att jobba på. Men i det hela så kändes det bra. Berätt lite om din bakgrund då, här i BP. Hur har resan varit fram till dags dato? Jag började väl i U17 när 98 klev upp där. Och sen var det en halv säsong där, sen U19 ett år och sen blev det A-laget 2015. Vad har Björknesjö och Melbe betytt för dig? Ja, de har trott mig. Trott på mig ganska mycket, så det känns skönt när man får chansen, speciellt i såna här matcher. Nu är ni i semifinal, nu väntar Norrköping nästa helg. Hur pass kul ska det kunna bli att åka dit och försöka knipa dem också? Kan ni vinna mot Elfsborg på bortaplan, så ska ni kunna vinna mot Norrköping också. Ja, det känns ju som det, men vi behöver bara göra vårt jobb och göra det vi ska träna på under veckan. Så ja, om vi gör det så kan vi nog ta dem, tror jag. Spännande. Lycka till och stort grattis till ett väldigt vackert mål också. Ja, tack så mycket. Tack.